Se om det blir ändring på det här när Claesson möjligen hittar läge. Frick in, oj! Frick in med en våldsam tackling sent. Och gult kort på Frick. Där får sig Gustav Svensson en ordentlig körare. Ja, först är det en tackling i sig och så sedan så tror jag att Frick fullföljer med foten hur avsiktligt det är. Svårt att säga så att det åker upp i ansiktet på Gustav Svensson. Får vi se det där närmare. En rejäl tackling är det vi börjar med. Jag tror den där andra sparken som inte är speciellt vacker. Och den ser ut som att den kommer där med lite extra tryck också. Ja. Jag tycker det känns som att Frick skulle kunna hålla tillbaka den där andra sparken.